Nej, hej på er fan. Jag ska bara tugga ju. Förlåt. Så, hej alla och välkomna tillbaka till familjen Lundells totalt misslyckade överflytt på övervåningen. Och vill ni se tidigare episoder utav detta så klicka länkarna i beskrivningen. Idag är vi tillbaka och idag har vi planerat. Så idag så kommer det bli färdigt i sovrummet. För nu har vi en bra strategi. Och det är att ha Snickers i sängen. Nej, men i alla fall, som ni ser, golvet är rent. Vi har städat bort alla så här lakan och sånt. Och i natt gick jag faktiskt upp, häng med här, och organiserade det där. Jag har för övrigt pyjamas på mig för att jag vill proligga sängen sen och känna in mig på riktigt. Så det är därför jag har pyjamas på mig. Så det är inte att jag stryker omkring hög som oss i Osborn här i huset på dagarna. Fast det gör jag också. Ja, det gör jag också, men... Här inne har vi Jonna. Så i natt, visst gjorde jag faktiskt ett bra jobb? Jo, men nu har ju du ställt bort. Ja, det, ni hör det. Så här gjorde jag. Jag tog alla, kan vi kolla här? Alla handdukar, la efter färger och efter märken liksom och sortera åt henne. Sen bara, nu har jag gjort bra va? Ja, men... Men... Jag tycker att det är jättefint, men grejen är att du vill ju byta till grått i sängen istället för rosa. Ja. Och då... Så ska vi testa nu med kuddar som egentligen ska vara till soffan. Aha. Och då finns det ett paket som är en grå, en blå och en lite guld beige typ. Kommer poängen? Poängen är att det finns två sådana paket. Aha. Men jag hittar bara ett. Ja, så det finns bara en kudde. Då letar vi. I alla fall, vi har kommit på vad problemet var lite igår. Varför vi inte var riktigt nöjda heller. Vi hade fel färgpalett. Vi skulle ha haft liksom en gräddvit beige om vi skulle ha valt det där liksom lite rosa. Och min matta är egentligen för mörk, vi skulle ha malt någon lite mer silveraktig. Men nu vet vi hur det ska se ut där inne. Vi har färgpaletterna. Ingenting kan stoppa oss nu. Jag försökte faktiskt packa så bra jag kunde. Men till ditt försvar så är det faktiskt plast på dem. Och det gör ju att de glider väldigt lätt. Ja. Vad är det vi skulle ha för kuddar? Det är tanken som räknas. 50x60? Nej, 50x50. En jäkla massa. Kanske tre i varje då. Mm. Så sex stycken. Sex. Jag har tre stycken. Det är till de luddiga. Sen får vi väl vänta med de andra för att vi hittar ju inte dem. Ja. Det kanske ligger under sängen eller någonting. Jag börjar bära in lite sideboard och grejer så fixar du här. Ja, men om du ändå ska springa däråt så kan du väl ta med dig det. Det känns ju jättekonstigt att det ska gå helt tomhänt. Alltså den där killen ibland, alltså jag lovar att han till och med skulle in i sovrummet och göra någonting. Det var lite sprit här. Vem fan är det som går att ta grejer utan att dricka upp hela tiden? Kan vi ge honom spöstraff på baksidan? Absolut, kan du gå till baksidan? Ja. Så ska jag lösa det. Ja, men stor lackfiske. Nej, men Jocke, vad är det du försöker liksom? Vad är det du försöker med? Det här ska vi ha. Åh, nu kommer jag. Ja, men tryck gärna in det ända in i hörnet också. Ska det? Nej, det ska du inte. Nej, jag tror jag vill ha mer färg där faktiskt. Jag tror jag men vill om du ha sätter den något, något... Ja, jag vill ha den där rosa som är där ute. Aha, vart ska den här då? Jag tycker att den ska stå någonstans vid den. Jag tar för att kan jag ta ut den här stegen? Ja. Men fan, det är burkar överallt alltså. Kan de hitta den skyldiga till det här snart? Har du någon aning om det kan vara Jonas som? Nej, absolut inte. Det vore sjukt konstigt om det var Jocke. Liksom. Det skulle aldrig hända. Han förväntar sig att han ska bli piskad som straff med en läderpiska. Ja, klart han ska. Alltså. Där försöker han hela tiden till mig. Varje nej, men sluta ljug nu för helvete. Vet du, jag har gjort något så jävla dumt. Och sen bara säger Jonna, han att de tror på det. Om du håller på sådär. Är det så, Jocke? Nej, det och sen är... bara, jag bara, okej, okay, men jag förlåter dig. Nej, förlåt mig inte, jag borde straffas. Nej, men sluta, de tror på det när du säger sådär. Och sen tar du sådär fram piskan och bara... Nej, jag har inte ens en piska. Nej, jag är ju först gömma den för att du liksom inte ja, kan släppa ta fram den gömda piskan nu då. Nej, vi kastade ju den. Ja, självklart. Vi har ju visat att det är våran serie. Ja, den hade jag aldrig sett i hela mitt liv. Det var ju inte så... aldrig sett i hela mitt liv. Inte för att du har ögonbindel på dig då. Det var ju du som har haft den. Va? Det är din piska. Jag har för fan levt ihop med dig sen jag var typ 16. Det är din piska, Jonna. Du tog min oskuld, gubben. Nej, det gjorde jag absolut inte. Långt, långt ifrån. Wow!
Fan duktig du. Jag försöker. Det var inte så bra vikt. Men jag viker inte så himla bra heller. Nej, men grejen är att jag kan verkligen inte vika så här. När det blir större än en handduk, då kan inte jag vika det. För att det blir liksom så här, hur mycket jag försöker så går det inte. Det ser bara värre och värre ut ju mer jag viker, liksom, ju mer jag anstränger mig. Så vi hade faktiskt en person som hjälpte oss att vika alla saker. För hon var så här perfektionist. Och hon, alltså, vek handdukarna som jag aldrig sett. Kommer du ihåg det? Jag sa att du inte skulle ta bort det där. Men okej, ta bort det. Jag ville ju testa. Jo, men vi ska ju testa, men det går inte att lämna tillbaka dem om plasten är borta. Så att nu får vi ju hitta, men vi hittar ett ställe för alla kanske. Det känns som en riktig livsgrej att ha, en vikerska. Ja, och vet du vad hon gjorde med? Nej. Hon strykte eller streamade alla Jockes kläder. Hon streamade även filmer olagligt. Nej, från, jo. Streamade. Nej, hon streamade också filmer olagligt från Dreamfilm. Okej. Gjorde hon. Ja, det vet jag faktiskt inte om hon gjorde. Nej, men det vet jag. Okay. Var det därför hon fick gå? Japp. Yes. Men hur jävla länge ska den här plasten hålla på? Det ska väl inte ta en kvart att behöva öppna en jävla lampa. 2000 years later. Men. Den lyser i alla fall. Jaha, var den inte fin? Var det enda feedbacken att den i alla fall lyser? Nej, jag vet inte vad jag tyckte. Jag gillade ju mina skärmar som jag köpte. Som är trasiga. Jag gillade nog inte ljuset, det kanske var där då. Att det nej, var de lite gult. Inte, Lisa. Ja, exakt, det var gult, ja. Exakt. Man vill ha det kallt. Precis. Det är så jättemycket snyggare nu. Ja, men där håller jag verkligen med. Men det är ju lite sned då. Ja. Men kanske att den går ihop lite för mycket med lampan och ja, det var det jag tänkte med, men enligt Jockes färgpalett så ska det se ut så här. Ja, men den här funkar också, för att den här tillhör också färgpaletten. Så det ut nu som att jag smäkade mig. Jag tog faktiskt bort ett ludd. Det där var weird. Kör det där i slow motion. Jag tog bort ett ludd och sen så skulle jag kratta så här. Och sen råkade jag gå emot mitt äs så att det bara smack. Jag tycker nog en grå var snyggare. Vad tycker Ray Ray? Jag skulle vilja se hur den gråa, hur den vita ser ut på den sidan. Vart har du nu? Nej, bara här. Nej, men jag tror därför att det bordet ser ut som det är där. Jävla omständigheter det ska vara, alltså. Jag tycker den är grå. Du får kontrast med de vita sängkläderna, det är mycket vitt i dem. Okej, men när vi har gråa sängkläder då? Då kan man ha en lite vitare. Okej, så vi ska byta lampskärmar när vi byter i sängen. Men jag varför inte? Ja, okej. Man fan nyss skulle men du hata ha... det när det var tänt. Hur fan ska du ha det? Du måste ju tända lampan ibland. Men vi ska ha andra lampor så det kommer förmodligen inte vara kanske så här. Och om man blinkar med lampan? Nej, men vad fan håller ni på med? Sätt på den grå skärmen nu. Vi gör det själv. Sätt på. Gubbe. Kärringjävel. Fast det ser väldigt clean ut. Alltså det ser väldigt fräscht ut med vitt faktiskt. Jag tycker nog faktiskt vitt. Nej, men var tyst nu. Men snälla, kan du ha grå på din sida så jag vitt på min grå, sida? Det är inte grå, det är silver. Är det äkta silver eller? Ja. Nej, det här ser ju vem som helst. Nu byter sängkläder sen så kan vi ju byta. Men det är det jag håller på med hela tiden. Men jag vet inte vad ja, det är men du... Ja, men alltså till helgrå. Jaha. När vi har en lite mörkare färg, då kan vi ha en lite ljusare. Ja, men vi går väl för fan inte och byter. Då har du satt på någonting här. Ja, nej, jag tog ju av den för att vi skulle byta hela tiden. Jaha. Den här kan vi ha här på. Mm, den passar den skitbra. Vad gör du för något? Inget. Varför står du där bakom min rygg? Vad? Kolla nu, nu får den fast den. Va? Ja, det är som att du är på väg och ska göra någonting. På väg att sätta upp den här. Kan jag få då lite kuddar och så då? Ja, kolla. Eller påslakar och sånt. Nej! Skulle bara testa så att den höll. Ja, för det är exakt det. Den verkar hålla i alla fall. Där. Wah! Men vart ska du nu? Jag ska bara klippa en snabb rök. Ja, men alltså det är ju det här jag menar med att Jocke säger alltid så här. Nej, vi måste byta i sängen. Okej, ja, men då gör vi det. Ja, vi måste göra det nu. Och så bara går vi hit. Och sen kanske han gör någonting. Så att det blir liksom en början. Och sen bara hej då. Och då sitter jag här. Och då tar det så här 100 år för mig att fixa i ordning. För att sängen är 2,10 lång eller bred. Och man ska hålla på och gå från sida till sida. Det är inte lättare bara då att man gör liksom lite till. Vad händer om du inte gör något då? Ja, då blir det inte gjort överhuvudtaget. Jag kommer fan inte på det alltså.
Vad? Jag har ju gjort det här igen nu. Jag är ju lite så här Dr. Jekyll och Mr. Hyde. Jag är skitsmart när jag är smart. Men jag är ju så mycket uppe i det blå hela tiden. Och jag är liksom vimsig och så här. Så då blir ju inte jag så smart när jag är där. Och nu har ju smarta Jocke lagt undan min mobil någonstans. Och tänkt att ja, men den ska inte komma bort bland alla grejer. Så jag lägger den på en safe ställe. Och nu är jag uppe i det blå. Så nu är jag korkade Jocke. Så nu har ju korkade Jocke glömt bort vart smarta Jocke la telefonen. Och samma sak igår så tappade jag bort internetdosan, två par solglasögon och en hel telefon. För jag tänker ju så här att jag är smart så här, min mobil blir stulen. Ja, men då har inte jag Swish där på den mobilen, så jag har det på en annan mobil. Men nu är problemet att jag har tappat bort den mobilen när jag swishar med. Men ta min telefon och ring. Det var faktiskt en smart idé. Mm. Smarta Jocke måste lära sig att säga till korkade Jocke vart han lägger grejerna. För det är skitjobbigt. Smarta Jocke har ju lagt den här någonstans liksom. Så att den inte ska vara i vägen. Vad säger smarta och korkade Jonna om det? Det finns tyvärr ingen korkad Jonna, utan det finns bara en smart Jonna. Ja, hon säger väl så här att hon inte är så förvånad. Du, för Jonna, att jag vet inte hur många Jonna, gånger... Ja? Det var typ 2 år sedan du trodde att Afrika var ett land. Afrika är ett land? Nej, Afrika är en kontinent. Och ett land? Nej, det är inget land. Jo. Nej, du är också smart och korkade Jonna. Du är mycket smartare på mig än vissa saker. På dig? Än mig, men andra saker tyvärr alltså. Nej, okej, okay, jag kan inte geografi överhuvudtaget. Det kan jag inte. Det är verkligen, alltså, nej. Du har trott att länder som nästan är våra grannländer har legat i Asien och såna här saker. Jag vill inte tro typ att Danmark har legat. Nej, men jag vet ju inte ens vart... precis runt nej, om. Nej, typ... det tror jag inte, för jag vet inte ens vart Asien ligger. Så det där tror jag inte på. Finns det något jag kan göra? Ja, nu ska vi fylla de här. Det tycker jag är lite kul kanske. Med kuntar. Okej, då ska vi ha många alltså. Ja, för det ska inte se ut som en. Nu tycker jag att vi börjar hitta något. Va? Magerkatt. Jag och Riley kommer på ett nytt projekt. Uh-huh. Vi ska ha en YouTube-kanal där vi bara vakuumpaketerar saker. Men det är inte det så här, jag vet inte, satisfying. Har inte sett någon göra det? Jag har sett Riksmorgon så vakuumpaketera Markoolio. Det var roligt. Det måste jag fan berätta om. Han sitter i en plastpåse. Ja, jag har gjort den. Den funkar. Ja, exakt. Alltså, så kör man in en dammsugare. Ja. Och sen bara... Och sen så sitter han bara så här. Och så var det någon som har petat på. Ja, jag gjorde det här. Jag testade det exakt ungefär här så att jag gjorde det. Och jag vippade. Ja, alltså, det gick inte att röra sig. Man kunde inte göra någonting. Jag kunde inte fatta hur kraft det var. Jag bara körde ner och så bara... Och jag satt ju ensam här. Jag bara, vad helvete? Bara satt du bak och paketerade dig själv? Ja, men jag var ju tvungen att testa. Jag såg på viral klipp på Aftonbladet. Men någon gjorde det. Jag tyckte det så skitroligt här. Jag ville testa naken. Då måste man ju bara... Och sen så liksom att man har typ en heter det, sopsäck av latex. Vad ska du göra när du vakuumpaketerar din sopsäck? Jag vill ju bara... Det är jävligt coolt bara. Okej. Okay. Jag tycker det är coolt att vakuumpaketera grejer. Var det därför du vakuumpaketerade dig själv ensam? Jag tyckte det var coolt när jag såg det på Aftonbladet att tvungen att testa. Alltså är det så här sjukt? Och det var så sjukt. Okej. Ja, men det blir bara värre vad jag än säger. Det var ju du som tyckte det var så jävla roligt. Sen när jag har gjort det, då är det ju inte roligt längre. Ja, men jag sa inte att man skulle sitta naken. Jag sa att Markoolio gjorde det här. Det är så skitkul ut. Jo, men har det något sexuellt med någon? Nej, men jag vill inget sexuellt. Jag menar att kläderna gör ju att det blir luft emellan och under och grejer. Mm-hmm. Alltså tar du bort allt, då blir du helt vakuumpaketerad. En köttbit eller för fan inte kläder om du paketerar den. Jag vill vakuumpaketera dig för du börjar bli gammal så att jag kan hålla det ett par år till. Vet du vad jag tycker i framtiden sen? Nej. Att här ska man ha två fåtöljer och ett bord som har på alla vill. Aha, det som jag sa från första början att vi faktiskt skulle ha. Jag tror det var det. Dina cigaretter. Mm, ja, vad bra. Det är tomt. Nej, du har 2 kvar. Nej, det är en. Ja, så du måste ju röka ner då? Nej. Nej, okej. Okay. Jag sa att vi skulle ha 2 fåtöljer och sen det där bordet hade jag velat ha i mitten. Mm, det håller jag med om. Ja, det gör du nu va? Nu yes. när jag har släppt den idén. Men släpp tillbaka den då. Det är så här han alltid gör. Jag har liksom bestämt mig för saker. Då ska han dissa där bara för att dissa. För att sedan säga ett år senare. Jo, men jag tror att vi ska ha det här. Och då låter det som att det är han som har kommit på det. John har ju lärt mig det här att man bara ska... Ja. Har du haft en tjej här? Vad är det? Det här är en nagel. Nej.
Jag har faktiskt inte det på riktigt. Nej, den här bara kom hit, va? Jag har faktiskt inte det på riktigt. Är du otrogen mot mig? Nej, men sluta på riktigt. Nej, vadå? Är det snickarnas eller? Nej, men det är väl någon som har varit här kvart under poolfesten eller vad som helst. Någon som var på övervåningen. Nej, det var ingen på övervåningen då. Nej, det vet ju jag faktiskt att det var. Fast det vet ju jag att det inte var. Men du är väl inte seriös? Nej, varför skulle jag vara där? Jag fattar, ja. Du behöver inte bli så himla seriös, för då verkar det ännu mer som att du har gjort något. Nej, men jag vet ju hur du är ibland. Ibland så kan du få för dig helt orimliga saker. Ja, ja, men det är det här jag menar. Jag blir alltid sån där, för att jag vet ju inte om hon menar allvar. Du känns väldigt försvar. Jag vet ju inte om hon menar allvar eller inte, det är det. Vad jag än säger, ni vänder ju allting emot mig. Vad jag än säger. Men gå bort. Jocke har bestämt sig nu att han ska klä om den här till lack. Så att det låter när man liksom, nästan att man pruttar när man sitter på den. Det är så jävla vidriga människor alltså. Vadå, vill du inte det? Nej, men ni är på riktigt vidriga människor. Varför? Ni är så jävla elaka. Kan ni sluta någon hjälp till istället? Oj! Ja, jävla lat man. Nu börjar sådana, är det, vad heter det, Freaky Friday? Jonna sitter ner och du gör saker. Det var ju sånt jävla gnäll att vi skulle göra. Jag har ont i mina äggstockar, jag ber så mycket om ursäkt. Du kanske ska befrukta dem så att jag slipper ont. Ja, jag är ischias, men där fan ingen, jag har ju det på riktigt, det har ingen lyssnat på. Då får man inte vila. Då ska vi se om det funkar. Tänt var det här. Men visst var det mysigt? Det här går ju en liten mysfeeling. Var den bättre? Ja, det var okej. Ja, men var den bättre än den här? Var den där tom? Nej, det var den inte. Det var just det här jag menade, att du kanske ska vara här så att vi bara kan fixa i ordning där. Titta, nu bara lyser ögonen på henne. Ja, men det är ju inte så sovrummet inte klart för att du inte har satt på lampan. Men snälla, du satt ju där och jag höll på medan jag gick och plockade. Jaha, jag satt ner. I tre videos har jag inte suttit ner. Ja, men jag gick ju för fan och bytte glödlampor ja, och fixade precis, det där. Men, okej, men då, ja. Har du bytt glödlampor nu? Inte helt färdigt egentligen. Nej, okej, men gör det då. Okej. Okay. Om du tycker att det har med inredning. Du är ju för fan giftig alltså. Du är ju snart på topp 10 nej, men, giftigaste nej, men varelserna det är så här. Du säger så här, idag måste vi bli klara med sovrummet. Och ja, sen, och jag håller på. Ja, det är du, pilgiftsgroda och sen den där ormen Taipan i Australien. Mm. Och sen den där, vad heter jag den? Jag är inte otrogen. Den där nässlan, eller vad den heter, med brännmaneten. Mm. Kubmanet. Ni tre är det. Svarta mamba också kanske. Jajamän. Vet du vad jag är mest förvånad över? Nej. Att ingen av oss har dött än. Förstå vad det här är att tigga om och bli osams det här kaoset. Ja, alltså jag tror inte att ni som har flyttat liksom med era pojkvänner och flickvänner och allt vad det är. Har liksom haft en harmonisk grej när man har inrett eller byggt ihop IKEA-möbler. Och det är verkligen som att bara så här. Nej, och vi har varit där i typ 16 månader också. Ja, men exakt. Men vi har fått ihop det nu, i alla fall första rummet. Det här är helt sjukt, bara det första rummet. Men det fattas liksom lite saker som vi ska ha typ så här i hyllor och sånt där. Och lite mer i fönstren. Men det är någonting man får känna på. Ja, men vi har en grund i alla fall. Man kan bara... Nu ska jag dyka i sängen och testa. Får jag testa också, eller? Mm. Vad sjukt om den hade gått sönder. Det kändes nästan som att det skulle göra det. Men jävlar, vad skönt. Och vi har ju ett samarbete med Jotex nu, så mycket av det vi har här inne är ifrån Jotex. Det är väldigt många som faktiskt har frågat vart mattorna kommer ifrån, både den rosa och den grå. Och båda kommer från Jotex. Och allt här, här i sängen. Så länkar till alla produkter finns i beskrivningen samt till Jotex, så kan ni gå in och där och kolla. Mm-hmm. Jag är jävligt nöjd alltså. Fy fan vad gött det här kommer vara. Nej, så vi tänkte väl visa lite av alla produkter och hur det ser ut här och avsluta med en jävligt snygg klipp ihop. Klipp ihop och klistra. Ja, klipp ihop och klistra med klipp.
Sen kommer vi ju självklart fylla på med lite grejer. Det är lite grejer som saknas, speciellt det där hörnet där borta. Då har vi inte haft så mycket grejer till än. Det ska vara mycket mer där. Men vi har en grund i alla fall, så får vi känna in det här. Precis, och det blir ju också, man måste ju faktiskt få känna in ett tag så att man liksom vet, nej men jag har stört mig på den där blomman hur länge som helst nu måste jag byta ut den typ. Nej, men vi syns igen snart, då drar vi vidare, fixar toalett, börjar med mitt kontor kanske. Vi syns i nästa video, glöm inte att tumma upp, jag hoppas ni gillade vårt sovrum och vill ni handla någonting som finns här inne så finns länkar i beskrivningen till Jutix. Nu ska jag vila faktiskt. Jaha, det ska du göra. Det ska jag faktiskt. En annan ska ju fortsätta. Ja, det kommer du inte göra när kameran stängs av sen. Nej, precis. Syns i nästa video. Ha det bäst allihopa.